السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، vi talade i förra lektionen om slaget vid Al-Khandaq. Kommer ni ihåg det? Vallgraven, då kuffar samlades för att attackera Al-Medina. Och alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala gjorde så att de återvände förnedrade till Mekka utan att få vad de hade önskat. Och det var ju, som vi sa också, deras sista chans i att försöka kriga mot muslimerna. De samlades i ett antal på 10 000. Men alhamdulillah, kafallahu al-mu'minin al-qital. Allah azza wa jall skyddade de troende från det här slaget och skickade tillbaka de icke-troende till Mekka förnedrade. Och profeten alaihissalam sa ju också att efter idag så är det vi som attackerar dem och inte de som attackerar oss. Så då, alhamdulillah, blev muslimerna starkare. Efter den händelsen så skedde många mindre slag fram och tillbaka i områdena runt Al-Medina. Och vi hoppar över de händelserna och hoppar till Ghazwat al-Hudaybiyya. Vi tar de stora händelserna i Sira. Och det är en händelse som hände i Dhul-Qa'da år 6 hijri. Och slaget, eller expeditionen av Hudaybiyya, är det någon som vet vad den resulterade i? Vad den handlade om och vad den resulterade i? Är det någon som vet? Var det inte där de gav löfte under trädet? Precis, Bay'at al-Ridwan. Precis. Och det var där man också då gjorde fredspakten, Sulh Hudaybiyya, med Quraysh. Och det finns en sura, vi har ju nämnt tidigare, att Allah subhanahu wa ta'ala berättar om dessa händelser i kapitel av Koranen. Och vi nämnde att till exempel Badr nämns i surat Al-Anfal. Och vi nämnde sen att Uhud nämns i vilken sura? Al-Imran, ahsan. Och Al-Khandaq i vilken sura? Al-Ahzab. Och Al-Hudaybiyya i vilken sura? Ahsan. Surat Al-Fath. För som vi kommer att höra sen, så tror många att surat Al-Fath handlar om erövringen av Mekka som skedde året efter. Men det gjorde den inte. Utan den handlar faktiskt om denna fredspakt som gjordes med Quraysh. Ja. Och profeten alaihi salatu wassalam hade sett i drömmen, som alla nämner i surat Al-Fath, att han skulle gå in tryggt och säkert i Mekka och göra tawaf runt Kaaba. Så han sa till sahaba att vi ska nu åka på Umrah. Och samlade så många han kunde för att åka till Mekka och göra Umrah. Och de blev sammanlagt ungefär 1400 personer. Och han försökte få med sig mera folk. Men de omringade små byarna runt Medina och beduinerna var fortfarande rädda. Och vågade inte ansluta sig. Så det blev bara 1400 personer som begav sig då mot Mekka för att göra Umrah. Och de tog inte med sig tunga krigsvapen som spjut och pilbågar, utan tog bara med sig sina svärd. Och de kommer då till Dhul-Hulayfa utanför Medina och gör ihram, nia, för att göra Umrah. De har med sig ett 70-tal kameler för att slakta och sätter på sig ihramkläder och beger sig då mot Mekka. Ja. Så när de kommer till Mekka så tar de kustvägen och kommer till ett ställe som då heter Al-Hudaybiyya. Och det är namnet på en brunn som ligger ungefär 22 kilometer utanför Mekka.
Och profeten alaihissalam ville också här markera muslimernas styrka. De är inte rädda för kuffar. Alltså nu vi till och med åker till deras stad. Vi är inte rädda för dem och vad de kommer att göra. Nam. Så när al-mushrikun fick veta detta så skickade de ut en armé på ungefär 200 soldater och stoppade muslimerna. Så ni är inte välkomna in i Mekka. Jag tror det var Khalid ibn Walid som var där. Han var fortfarande inte muslim. Som då var där och stoppade muslimerna från att närma sig Mekka. För de tänkte på sitt rykte. De sa typ, araberna ska inte tro att vi är svaga. Vi bara kallas, vi har förlorat al-Ahzab och nu ska de komma och göra umra. Nej, det kommer inte ske. De är inte välkomna. Men samtidigt var de också förvirrade för att de ville inte heller att ryktet skulle gå att de hindrar folk från att göra tawaf runt Kaaba. För de var ju liksom, vad kan man säga, de som var ansvariga över den heliga moskén i Mekka. Och alla var ju generellt tillåtna. Så att det såg inte heller bra ut att de nu skulle hindra folk från att göra tawaf runt Kaaba. Men i alla fall, de bestämde sig för att inte tillåta muslimerna komma in i Mekka. Och han säger sen Ibn Kathir att när de slagit läger i Hudaybiyah så skickade profeten alaihissalam flera sändebud till Mekka och med informationen om att vi har inte kommit för att kriga, vi har kommit för umra. Vi har inte kommit för att strida, vi har kommit för umra. Låt oss komma in i Mekka. Och alla dessa sändebud skickades tillbaka. Och Quraysh skickade också sändebud till profeten alaihissalam som också kom tillbaka. Och det pågick så här fram och tillbaka utan att resultera i någonting. Tills Quraysh skickade en man som heter Suhail ibn Amr. Och då när profeten alaihissalam såg honom så sa han Qad sahala amrakum. Yani, han heter Suhail. Vilket kommer från ordet sahel som betyder enkelt. Och då hade profeten alaihissalam al-fa'l, det vill säga att han var optimistisk. Han brukade vara optimistisk när han såg positiva saker och hörde positiva saker. Och att sahel kom var en positiv sak. Han var kanske en enkel person och hans namn gav då, vad kan man säga, indikationen av att enkelhet och så vidare. Så att det som då blev låst öppnade sig. Och alhamdulillah, de gjorde då den här fredspakten, Sulh Hudaybiyah. Och i den här pakten så stod det att muslimerna skulle inte få komma in i Mekka i detta år utan skulle få komma tillbaka kommande år och fullborda sin umra. Och profeten alaihissalam accepterade detta villkor. Och han säger Ibn Kathir att Allah subhanahu wa ta'ala gjorde i detta yani stor maslaha och baraka. Och det var ju också detta som profeten alaihissalam hade accepterat. Ska vi se det? Nej, precis. Och det här villkoret var hårt mot muslimerna. Nej. Och innan detta också vill jag lägga till att de nämner i haditherna som finns i Bukhari att de här sändebuden som kom från Quraysh till profeten alaihissalam, när de kom tillbaka så sa de de här starka orden. En av dem sa, han sa, Wallah, jag har rest till konungar. Jag reste till konungen av det persiska riket. Jag reste till Qaisar, det konungen av det kristna riket. Jag har rest till Najashi. Och jag har sett stora män, men jag har inte sett någon ära sin ledare så som de här människorna ärar sin ledare. Inte sett någon. När han gjorde wudu så nästan bråkade de om vattnet som föll från hans händer för att ta baraka från det. När han talade så var de tysta. Ingen pratade. Och de vågade knappt av respekt och högaktning kolla på hans ansikte när han talade. Alaihi salatu wassalam.
Og så fort han beordrede, så lød de. Altså, det var ingen som ifrågasatte någonting. Så han sa, jeg har aldri sett en mäktigare människa än den här mannen. Alltså profeten Muhammed, alaihi salatu wassalam. Och denna hadith finns i Bukhari. Så ett av villkoren var då att sahaba inte skulle få komma in i Mekka och göra umra. Ett annat villkor var att när de väl kommer till Mekka följande år så ska de inte komma med krigsvapen. Och deras vapen ska vara i deras hölster. Alltså svärden ska vara, eller vapnen ska vara simpla och ska vara i deras hölster. Ni får inte ha dragna vapen. Ni ska inte komma och ge skenet av krig eller någonting sånt. Samt att de inte får stanna mer i Mekka än 3 dagar. Alltså följande år när de kommer. De får bara stanna i 3 dagar. Och att muslimerna och kuffar inte ska kriga på 10 år. Alltså vi ska vara i den här fredsalliansen i 10 år. Och att de som vill från stammar och städer ansluta sig till folket i Mekka får göra det. De får gå in i deras pakt. Och de som vill ansluta sig till muslimerna får göra det. Okej? Okay? Man får välja vilken grupp man vill vara med. Och sen kom det hårdaste villkoret. Och det är att den som från Mekka blir muslim och kommer till Medina ska skickas tillbaka till Mekka. Den som från Mekka blir muslim och söker flykt i Medina ska skickas tillbaka till Mekka. Och den som vill lämna islam från Medina och gå till Mekka ska inte skickas tillbaka. Ska inte skickas tillbaka. Förutom kvinnorna. Ska vi se där. Förutom kvinnorna. Al-muhajirat, al-mu'minat. Från kvinnorna. Att de, om de kommer till Medina, inte ska skickas tillbaka. Och att de inte heller får gifta sig med icke-muslimer. Som Allah Azza wa Jalla nämner, ayyuha alladhina amanu idha ja'akumul mu'minat muhajiratun famtahinuhunna. Tills Allah då Allah Azza wa Jalla säger la hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahum. Att dessa kvinnor är inte halal för de icke troende och vice versa. Så det här villkoret var väldigt hårt för muslimerna. Dessa villkor, alltså överlag. Och därför så var det ingen av muslimerna som typ kan säga reagerade positivt på det här avtalet. Ingen, förutom Abu Bakr. Alla var negativt inställda. Och bland de starkaste i, kan man säga, som opponerade sig mot detta var Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Och han går till Abu Bakr och han säger typ, är det inte vi som är ärofulla och de som är låga? Han säger, jo. Är det inte vi som är på sanningen och har den sanna religionen och de som har den falska religionen? Han säger, jo. Är inte vi tillsammans med Allahs sändebud? Han säger, jo. Har inte sändebudet lovat oss att vi ska komma och göra tawaf runt Kaaba som han såg i drömmen? Och då säger Abu Bakr, jo. Men han sa inte i år. Han sa inte i år. Och typ han klagar och säger, hur Jani? Och då säger Abu Bakr, yani, om det här är något som är från Allah och profeten s.a.w. så kan det inte vara annat än gott. Så Umar går till profeten s.a.w. och ställer samma frågor. Och subhanallah, profeten s.a.w. svarar med exakt samma svar som Abu Bakr. Han säger, du inte Allahs sändebud? Han säger, jo. Är inte vi de ärofulla och de här de låga? Han säger, jo. Har inte kommit för att göra umra? Han säger, jo, men inte i år. Jag sa inte att vi ska göra umra i år. Jag har inte sagt det. Och så vidare. Så han säger då att Allah Azza wa Jal och hans profet har bestämt detta. Han har accepterat. Och inshallah det kommer att bli gott. Så Umar radiyallahu anhu yani accepterade detta. Han sa, ska inte Allah ge oss seger? No. Han sa, jo, Allah kommer att ge oss seger. Så de här villkoren tog väldigt hårt på många av muslimerna. Och så ska vi se där, precis. Och det hände också att när man väl skrev avtalet så var det Ali radiyallahu anhu som var skribenten som skrev. För profeten alaihi wasallam skrev ju inte. Och då säger han, skriv bismillahirrahmanirrahim. Och då säger Suhail, nej.
eller Sahel, han säger nej, vi känner inte Rahman. Skriv Bismillah Allahumma. Bismillah i Allahs namn. Och sen okej, skriv Bismillah Allahumma. Och sen säger han, skriv att Muhammad Rasulullah säger följande. Han säger nej, skriv inte Muhammad Rasulullah. Om vi godkände att du var Rasulullah, då skulle vi inte ens kriga mot dig. Vi skulle inte hindra dig från att komma in i Mekka från första början. Skriv Muhammad ibn Abdullah. Han sa okej, skriv Muhammad ibn Abdullah. Och Allah vet att det är hans sändebud. Ali sa nej, jag ska inte skriva. Du är Allahs sändebud. Jag kommer inte att yani kompromissa med detta. Och då säger profeten Ali, var står den här Muhammad Rasulullah som pekade? Så han själv sade det borta. Så skriv Muhammad ibn Abdullah och Allah vet att det är hans sändebud. Yani, han kompromissade för avtalets bästa. Så man skrev då det här avtalet och man lät också vissa från muslimerna och kuffar bevittna avtalet. Och vad hände? Profeten alaihissalam hade skickat, och det nämns också här att när man väl skriver avtalet så kommer Sahels son Abu Jandal. Och han hade typ flytt från Mekka. Han var en av dem som konverterat och blivit förföljd och förtryckt och torterad i Mekka. Så han kommer och säger, jag har flytt nu från folket i Mekka. Typ, låt mig finna tillflykt hos er. Och då säger profeten Sassan, låt honom komma till oss. Avtalet är inte fullbordat. Och Sahel säger nej. Det är hans son. Han är mushrik och hans son är muslim. Han säger nej. Han ska inte få komma till er. Det är avtalet, är avtalet. Typ, det ska gälla. Han är den första som avtalet ska gälla på, den här personen. Så i alla fall, de fick yani gå med på det och skicka tillbaka honom till Mekka. Så han skriker typ, yani muslimerna, vad händer? Jag är förtryckt i Mekka. Och de säger till honom, sabr, det kommer, segern kommer, ha tålamod och så vidare. Subhanallah, inshallah. Det hände också att då, året efter, så kom yani underlättnad för alla muslimerna. Och innan avtalet så skickade profeten alaihissalam Uthman ibn Affan som sista person till Mekka. Han ville först skicka Umar ibn Khattab. Umar säger, skicka inte mig. Jag har ingen kvar i Mekka som kommer skydda mig. Jag har så många fiender och folk som hatar mig. Det är inte tryggt eller säkert. Skicka någon annan istället. Skicka någon som är bättre än mig. Skicka Uthman ibn Affan. Kolla på hans ödmjukhet, mashallah. Och vi vet ju alla att Umar har en högre status än Uthman radiyallahu anhu. Det är den här ordningen av sahaba, det är Abu Bakr, Umar, Uthman och Ali radiyallahu anhu. Så han skickar någon som är bättre än mig, skicka Uthman ibn Affan. Så han skickade Uthman radiyallahu anhu. Och när Uthman kommer fram så berättar han då de här yani, den avtalen och att muslimerna vill göra Umra och så vidare. Och det är då de skickar de här delegationen för att diskutera fredsavtalen med profeten alaihissalam. Och han säger här att som en ärofull gest så säger kuffar till Uthman, varsågod, du gör tawaf runt Kaaba. Varsågod, du är här, du kan göra tawaf runt Kaaba. Och då säger Uthman radiyallahu anhu, jag kommer inte göra tawaf för Allahs sändebud. Ni kallas. Jag har sån respekt för honom. Jag kommer absolut inte göra tawaf för honom. Jag låter bli. Och vad hände? De höll kvar honom. Och det kanske vissa säger som någon så här säkerhet eller någonting sånt. Eller tills diskussionerna var färdiga. Och när de håller kvar honom så sprids ett rykte att kuffar har dödat Uthman. Kuffar i Mekka har dödat Uthman radiyallahu anhu. Och det här tog väldigt hårt på profeten alaihissalam. Och det var då han samlade sahaba radiyallahu anhum vid trädet. Och lät dem då göra al-bay'ah, bay'atul qital, lojalitetseden, att strida. Och det sägs att själva pakten var på att strida till döden. Khalas, det handlar inte nu om umra, det handlar om att gå in och yani, ta vår rättighet. Yani, hämnas för Uthman radiyallahu anhu. Khalas, vi ska strida till döden. Och de satte till och med på sig rustning. Och när den här nyheten nådde kuffar att de skulle komma och kriga, det var då de blev rädda och sa khalas, gör en fredspakt. Hänger ni med? Innan det var mycket fram och tillbaka och nej, vi vill inte och varför ska vi framstå som svaga? Men när, nu de var 22 kilometer utanför Mekka
och de sätter på sig rustning och ska gå in och kriga, halas, då låt oss skriva ett fredsavtal. Ja. Och han sa generellt att alla, 1400 förutom någon enstaka person, gav den här lojalitetseden, den här bay'an, under trädet. Och profeten alaihissalam till och med, han la sin, vet ni, man gör bay'an, man lägger handen i någons hand och säger svär på det ena och det andra. Så profeten sa som han sa, det här är Uthmans hand, i min hand. Han är inte här, men jag gör bay'an åt honom. Och då säger sahaba radiallahu anhum, jag tror Uthman sen sa, att profetens, vad kan man säga, att han ersatte mig var bättre än att jag själv var där. Det var mer nobelt för mig än att jag själv var där och bevittnade denna bay'a. Ja. Och Allah subhanahu wa ta'ala uppenbarade gällande denna händelse. لَقَدْ رَضِيَ اللَّهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ إِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ شَجَرَ. Att Allah subhanahu wa ta'ala är nöjd över de troende då de gav dig lojalitetsed under trädet. Och profeten alaihi salatu wassalam sa också att ingen av dem som har gett bay'a under trädet kommer att gå in i elden. Men alla de här 1400 personerna, kallas de är garanterade paradiset. Och det sägs också här att, ska vi se, Umar radiallahu anhu under hans khalifa, eller khilafa, märkte att vissa personer sökte efter det här trädet. Och typ skulle söka någon baraka eller besöka trädet och så vidare. Så han högg ner trädet för att stänga den dörren. Och det bevisar en viktig sak. Och det är att vi som muslimer, vi är inte fästa vid ett objekt. Det som kallas för athar, alltså historiska objekt. Till skillnad från sufisterna, de är väldigt, de är, vad kan man säga, väldigt besatta vid sina objekt. Och därför är en av sufisternas vanligaste kritik mot till exempel Saudi och så vidare är att de har rivit sahabas hus, de har rivit profetens hus och så, de har rivit det ena och det andra, de här historiska momenten och så vidare. Taj, men de har rivit dem varför? För den större nyttan att expandera moskén. Ska vi låta ett gammalt hus stå kvar? Eller ska vi låta tusentals människor kunna ha utrymme att be på? Vad är viktigast? Och har ens islam någonstans uppmuntrat oss till att behålla historiska moment? Finns det någon sådan text i Koranen eller Sunna som säger riv inte gamla hus, riv inte historiska moment. Ha en ta'alluq. Var festa och besök och sök baraka vid historiska moment. Finns det sådana texter? Nej, det finns inte. Baraka finns i vad? Det finns i att följa Koranen och Sunna. I att följa profeten Muhammed a.s. Det är det som är den sanna barakan, eller hur? Subhanallah. Ja. Så Umar radiallahu anhu i alla fall högg ner det här trädet för att stänga den dörren. Och den här bay'an den kallas för bay'at ur-ridwan. Bay'an av, yani Allahs välbehag. Då Allah nämner att han är nöjd med dem. Allah är nöjd. لَقَدْ رَضِيَ اللَّهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ. Allah är nöjd över dessa människor. Ja. Och han säger sen att när profeten a.s. var färdig med denna fredspakt med kuffar, så ville han annullera sin umra, sin ihram. För du vet, har du gått in i ihramtillstånd, du sätter på dig ihram, så finns det vissa regler som gäller. Och här så blev han nu plötsligt förbjuden från att göra umra. Då måste man annullera sitt ihramtillstånd. Så vad gjorde han för någonting? Han beordrade folk att gå ut ur ihramtillstånd. Han sa det 3 gånger, men typ ingen lyssnade. För de var så ledsna, de ville verkligen göra umra. Sahaba radiallahu anhu. De kunde inte greppa vad som hade hänt. Det här avtalet och allting. Så profeten a.s. han gick in till Umm Salama, som var kvinnan som då hade fått följa med på denna resa. Profetens fru a.s. och berättade för henne att ingen lyssnar på mig. Vad ska jag göra typ? Och då ger hon det här mycket starka rådet. Hon säger Rasulullah, gå ut du, prata inte med någon, raka håret och slakta din kamel och folk kommer följa efter. Så han gick ut, hämtar, om man ska säga, frisören eller sahabin som ska raka honom.
Han rakade honom framför folk och sen slaktade han sitt djur. Och då följde alla efter och de rakade sitt hår och slaktade sin kamel. Och det var ju också detta, kan man säga, sammanträffande, denna händelse, som han säger i den kända hadithen, Rahim Allahul Muhalliqin, och Allah har rahma över dem som rakar sig. Och han sa det här 3 gånger. Och då säger vissa, och de som klipper. Och till slut sa han, och de som klipper. Och det bevisar på att när man gör umra eller hajj, så är det alltid bättre för männen att raka håret än att klippa eller korta håret, toppa håret. Yani. Så han gjorde dua 3 gånger för de som rakar och 1 gång för de som kortar håret. Ja. Och den här händelsen nämner också ulema som ett starkt bevis på att man kan som man yani vikten av att rådfråga andra i svåra situationer. Al-mushawara wa shawirhum fil amr, att generellt rådfråga sina medmänniskor. Folk kan komma med idéer som du inte kommer på. Och här också att han rådfrågade sin fru radiyallahu anha, vilket tyder på vikten av att lyssna på sin fru också. Inte som vissa säger att kvinnan i islam är förtryckt, hon har ingenting att säga till om det. Om hon har någonting, någon idé att säga till om, hon har någonting att tillföra, bismillah. Vi lyssnar, om det är någonting bra, vi tar åt oss. Det är råd som hon säger, förstår ni? Så bevisar då också statusen också av Umm Salama radiyallahu anha, vilken otroligt hög status hon hade hos profeten alayhi salatu wassalam. Och han säger här att sahaba radiyallahu anhum nästan gick sönder av sorg på grund av att inte kunna utföra umra, inte göra det som de kom för att göra. De kände sig svaga, underlägsna. Och han säger här också på grund av att de var så otroligt modiga. Det var inte deras agenda någonstans att ge efter, genom att ge vika. De ville fram, de ville göra umra, de var beslutsamma på detta. Så det tog väldigt hårt på dem radiyallahu anhum. Men han säger att Allah subhanahu wa ta'ala a'lam bihaqa'iqil umur. Allah känner bättre till saker och tings verklighet. Eller dolda, yani, vad kan man säga, nytta. Wa masalihuha minhum. Yani, och vad som faktiskt är bättre i slutändan. Och därför när profeten a.s. reste tillbaka till Medina och Allah azza wa jall uppenbarade surat al-Fath bikamiliha, yani sin helhet, så säger Abdullah bin Mas'ud, ni tror att al-Fath, erövringen, erövringen av Mekka, utan nej, så var det inte. Vi ansåg att erövringen, det var erövringen med fredspakten av Hudaybiyah. Och då säger Ibn Kathir, sadaqa radiyallahu anhu, att Allah subhanahu wa ta'ala gjorde den här pakten till en orsak att erövra Mekka, som vi kommer att nämna i kommande yani, kapitel. Och när den här suran kom ner, inna anzalna, inna fatahna laka fathan mubina, att vi har gett en uppenbar seger, så såg också sahaba radiyallahu anhu hur uppenbarelsen kom, för de kunde se att det var tungt på profeten alayhi salam. Och när den kom så sa profeten a.s. han läste suran för Omar och sa att Allah har lovat oss seger, vilket gav honom lugn och yani, vad kan man säga, trygghet och tröst, och samma sak med resterande sahaba. Och han säger också a.s. att Allah har uppenbarat för mig en sura som är mer kär för mig än dunya och allting som finns på dunya. Den här suran, surat al-Fath, är mer kär för mig än dunya och allting som finns på den. Mashallah. Så vad hände? Här uppenbarligen så såg det ut som en förlust. Eller hur? De kom med ett mål och de fick återvända utan att göra någonting. Och i själva fredsavtalet så såg det väldigt, vad kan man säga, det finns ett ord på svenska här, det var inte till deras fördel. Det var till kuffars fördel, eller hur? Den som blir muslim skickas tillbaka. Och den som blir kafir av muslimerna skickas inte tillbaka och så vidare. Och så vidare. Vi får inte kriga, vi får inte göra umra och så vidare. Så att det såg väldigt, inte till deras fördel
fördel ut. Men subhanallah, det var totala motsatsen. Och därför vissa av sahaba, de sa efteråt, ittahimu ra'i, yani kritisera ert intellekt. Vi såg inte vinsten och nyttan i denna fredspakt förutom i efterhand. När vi såg att den här fredspakten faktiskt var orsaken till att vi kunde erövra Mekka. För efter den här, han kommer tillbaka till Medina. Och de erövrar Khaybar, som var en otroligt strategiskt viktig plats med stora rikedomar. Okay? Och hade de inte haft fredspakten så hade folket i Khaybar tagit hjälp av folket i Mekka. Men nu kunde folket i Mekka inte strida. För de hade en fredspakt med folket i Medina. Hänger ni med? Och profeten Allah fick det här typ 1,5 år fria händer att göra da'wa. Att kalla folket till islam. Och därför, som ni kommer höra, när han kommer tillbaka Umra året efter, då kommer de inte 1400, de kommer 10 000. Förstår ni? 10 000. Och inte bara att de gör Umra, de erövrar hela Mekka. Förstår ni? För att kuffar kunde inte leva upp till den här fredspakten. De bröt den. Och om pakten är bruten, halas. Då gäller den inte längre. Så här var den faktiskt en orsak till seger. Och vad hände de muslimerna som blev, eller folk som blev muslimer i Mekka och sen skulle tillbaka, vad kan man säga, utvisas till Mekka, flydde och gjorde som en fristad. De blev som laglösa, eller vad man kan säga, statslösa. De var inte med profeten Al-Islam i Medina och de var inte heller med kuffar i Mekka som Abu Basir och de som var med honom. Och de istället, de attackerade kuffar. Så att här, det blev jättejobbigt för kuffar. Vad ska de göra för någonting? Våra karavaner med mat och guld och liknande, de blir attackerade. Och det är inte profeten som gör det, det är andra människor som gör det. Yani, låt oss bryta pakten och göra slut på detta. Men subhanallah, när pakten väl brytes så var det då en uppenbar seger för muslimerna. Så att ibland, och det här är som här nämndes av sahaba, en av de största lärdomarna. Att om någonting är en uppenbarelse från Allah subhanahu wa ta'ala, om någonting är ett påbud, beordring från Allahs sändebud alayhi salatu wasalam, så wallahi är det inte annat än gott. Även om du ser det som någonting dåligt. Du ser inte visheten bakom det. Du ser det som negativt och dåligt och inte till din fördel. Men om det är från Allah, wallahi, det är för ditt bästa. Yani, kritisera din ra'i, kritisera ditt intellekt, dina åsikter och dina viljor. Och vet att vad Allah vill för dig är bättre. Allah vet och ni vet inte. Allah vet bättre, eller hur? Så att man alltid har den här inställningen. Och att man inte ifrågasätter eller börjar kritisera religionen. Och tycker att man vet bättre. Och att religionen här är emot mina intressen. Nej, religionen är alltid för dina intressen. För ditt bästa. Även om du idag inte kan se det. Så här är en jätteviktig lärdom. Och hadithen är också ett bevis på att det är tillåtet för muslimer att göra fredspakter med icke-muslimer. Ingen kan komma och säga, men varför gör muslimerna fredspakter med si och så länder och så vidare? Taib, är de här kuffar som vi gör fredspakt med värre än kuffar av Quraysh? Nej, det är de inte. Är vi bättre än profeten så som? Nej, det är vi inte. Så att ibland om det finns en maslaha, det finns en nytta, så kan man göra en fredspakt. Och det här går tillbaka till masalih wal mafasid, att uppväga nyttor och fördelar och så vidare. Någonting som kan vara väldigt svårt för gemene man att se, men man måste se helheten och landet och politiken, ens militära styrka, ekonomi och så vidare. Det finns många aspekter att väga in i de här frågorna. Och jag talar inte här om något speciellt fall eller land eller fredspakt, utan jag talar generellt att det är tillåtet som muslim att göra fredspakter med icke-muslimer och så vidare. Och självklart det finns där shurut och regler som nämns i fiqh-böcker. Wallahu alam. En till händelse också som vi kan avsluta med. Var det klockan? Det var att när de var i Al-Hudaybiyah så tog vattnet slut. Och det här nämns i Sahih al-Bukhari. Och det fanns bara typ profetens vatten, vad kallas det för, vattenväska typ. Man hade som skinnväskor med vatten förr i tiden. Så sahaba kommer och säger, Rasulullah, vi har inget vatten. Vi kan inte göra wudu. Och då säger profeten Alisa som kom. Kom och gör wudu. Så han stoppar in sina fingrar i den här vattentillbringaren.
Och de sa att det forsade vatten mellan hans fingrar ut. Alltså det forsade vatten. Och alla gjorde wudu. Och alla drack sig mätta. Och han sa halumma ila al-ma' al-mubarak. Eller han sa också kom al-barakata min Allah. Att välsigna sig från Allah. Kom till det välsignade vattnet. Ja? Och det här var typ några liter. Taib. Och de sa det forsade vatten mellan hans fingrar. Och alla gjorde wudu. Och alla fyllde sina tillbringare. Och alla drack sig mätta. Hur många var de, sa vi från början? 1400 personer. Subhanallah. Och det här nämner också ulema. När de talar om mu'jizat, mirakel. Och de säger att alla profeter fick mirakel. Men att profeten Muhammeds mirakel, alaihissalam, överträffar alla tidigare profeters mirakel. Och han fick vad de fick, fast ännu mer. Och de nämner här till exempel att Ben Israel kom till Mosa. De sa vi är törstiga, vi behöver vatten. De var 12 stammar. Så Mosa slår sin stav i stenblocket. Och det spricker och utforsar 12 stycken källor med vatten. En källa till varje stam. Det är ett mirakel, eller hur? De är 12 stammar, de har 12 typ camps i olika läger. Alla får en egen källa med vatten. Mirakel, eller hur? Men vilket mirakel är större? Att det forsar vatten från ett stenblock eller att det forsar vatten från någons hand? Vatten kan komma från ett stenblock. Eller kan komma under en sten, eller hur? Det är fullt möjligt. Men kan det forsa vatten från någons hand? Kan det det? Det går inte. Yani hundratusentals liter forsar under någons hand. Är det möjligt? Det är inte möjligt. Så att alla mirakel som de fick, fick han fast ännu starkare. Alayhi salam. Och det är något som ulema talar om. Dala'il nubuwa, al-mu'jizat, mirakel och profetiska bevis. Alayhi salam. Tayyib, jazakumullah khairan. Vi avrundar här för idag och fortsätter inshallah ta'ala nästa lektion. Wallahu ta'ala alam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Barakallahu fikum.